kollar på hela programmet och någonting som sticker ut utöver mängden. Passningsspel, teknik, spelsförståelse, vinnarmentalitet, viljan. Jag tror en viktig faktor är att de tror på sig själva, att det aldrig är för sent, att chansen finns alltid. Möjligheter finns alltid och det viktigaste är att de tror på sina kvaliteter, att chansen alltid finns och att de är villiga att ta den chansen när det väl kommer.